Välkommen att fira högmässa idag på den tredje söndagen i påsktiden. Dagens tema är den gode herden. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1424 till 1425 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till EFS med rubrik Världen behöver goda ögon. I dagens evangelietext läser vi om Jesus som den gode herden, människosonen som söker upp och räddar det som var förlorat. Med visionen människor och samhällen förvandlade av Jesus arbetar EFS med evangelisation, diakoni och utbildning både i Sverige och internationellt. Vi samarbetar med ett tiotal systerkyrkor och partner i Afrika och Asien och stöttar bland annat arbetet för barns rättigheter, teologisk utbildning, sjukvård och bibelöversättning. En av dessa partners är Hope for Children. EFS är helt beroende av enskilda personers engagemang och gåvor. Genom dina förböner och din gåva kan EFS fortsätta bära sitt uppdrag som missionsrörelse inom Svenska kyrkan och genom våra systerkyrkor i andra länder. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intentions, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Och ikväll är det konsert klockan 18. Den heter The Armed Men och det är Karlstad Orkesterförening och körerna Hammarö, Kammarkör och Voicet. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Dagens rubrik på den tredje söndagen i posttiden är Den gode herden. Det är påtagligt just nu att vi verkligen behöver ha dessa goda herdar eller goda ledare som omsorgsfullt bryr sig om sitt följe. Allt för lätt låter vi oss vilseleda och bli vilseledda av makthavare som skapar egna sanningar, av konspirationsteorier, olika påståenden som den ena sidan tolkar si och den andra sidan så. Och allt för lätt hamnar vi då på vägar som vi inte hade valt och inte vill gå på. Tiden vi lever i är på många sätt historisk. Vi befinner oss i ett skifte, i en värdeförskjutning. Det är en vilsen tid vi lever i. Och det är viktigare än någonsin för oss att ha en ledare som ger oss trygghet. En herde som kan dra oss ur denna vilsenhet. Som bryr sig om varenda en av oss och som inte bara ser till sitt eget. När allt driver omkull kan det vara skönt att kunna falla tillbaka på gamla trygga ord som vi kan använda oss av. Jag läser dagens Psaltarpsalm 23. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar. Sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befria dig och förlåta dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Låt mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten.
Barmhärtige Gud, som låt din son ge sitt liv för oss, för att sen uppstå, låt honom vara vår herde och leda oss genom kamp och fara till vila, glädje och evigt liv. I Kristi den uppståndes namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga textläsningen. Jesus kallade sig själv för den gode herden. Tanken på att Gud skulle sända en herde för att samla Israels skingrande får finns redan hos profeten Jeremia, som levde cirka 500 år före Kristus. Vi läser från Jeremia 23 kapitlet 3-8 versen. Jag ska själv samla den som finns kvar av mina får från alla de länder dit jag fördrivit dem och föra dem tillbaka till deras betesmarker. Där ska de bli fruktsamma och föröka sig. Och jag ska ge dem nya herdar som ska valla dem så att de inte längre behöver vara ängsliga eller rädda. Och ingen av dem ska komma bort, säger Herren. Det ska komma en tid, säger Herren, då jag ska låta ett rättfärdigt skott växa ur Davids stam. Han ska vara konung och härska med vishet och skapa rätt och rättfärdighet i landet. Under hans tid ska Juda vara skyddat och Israel leva i trygghet. Det är detta, det är ett namn han ska bära, Herren vår rättfärdighet. Därför ska det komma en tid, säger Herren, då man inte längre säger så sant Herren lever, han som förde israeliterna ut ur Egypten, utan så sant Herren lever, han som förde Israels ättlingar ut ur Nordlandet och hämtade hem dem från alla andra länder där dit han hade fördrivit dem, för att låta dem bo i deras eget land. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I första Petrusbrevet uppmanas församlingarnas ledare att vara som herdar för församlingen. Hur uppdraget ska skötas kan vi läsa om i första Petrusbrevet, 5 kapitlet, 1-4 versen. Till era äldste riktar jag nu denna maning. Jag som själv är en av de äldste och kan vittna om Kristi lidande. Jag som också ska få dela den härlighet som kommer att uppenbaras. Var herdar för den jord som Gud har anförtrott er och vaka över den, inte av tvång utan självmant, så att som Gud vill, inte av vinningslyssnad utan av hängivenhet. Uppträd inte som herrar över den som kommit på er lott, utan var föredömen för jorden. Då ska ni, när den högste herden träder fram, krönas med ärekransen som aldrig vissnar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium, som är hämtat ur Johannes evangeliets 10:e kapitel, verserna 22-30. Nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter och Jesus gick omkring i Salomos pelarhall i templet. Då omringade judarna honom och sa: "Hur länge ska du hålla oss i ovisshet? Om du är Messias, så säg det öppet." Jesus svarade: "Jag har sagt er det, men ni tror det inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig, men ni tror inte. Det är för att ni inte hör till mina får. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och de ska aldrig någonsin gå under, och ingen ska rycka dem ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt annat, och ingen kan rycka det ur min faders hand. Jag och fadern är ett." Så lyder det heliga evangeliet. Kristus. Ibland, då är jag ett får. Jag ska berätta för er varför. För länge sedan, under tiden då jag fortfarande bodde hemma, då var jag väldigt glad ett år när sommarlovet äntligen hade börjat. Det var nämligen så att hela min familj skulle resa bort i 2 veckor, och jag fick vara kvar hemma, alldeles själv. Vilken lycka! Till saken hör att jag är äldst av 5 syskon, och bara tanken att jag kunde ta sovmorgon varenda dag i 2 veckor och skulle slippa småsyskonens oljud tidigt på morgonen, det gjorde mig så otroligt glad att jag var snabbt på att säga: "Ja, jag passar huset och djuren när ni är borta. Åk iväg bara." Familjen åkte alltså iväg till Danmark, och jag hade en hel dag framför mig där jag kunde bestämma själv vad jag ville göra, vad jag ville äta och vad jag ville se på TV. Och sen tog jag hand om djuren på kvällen, sa godnatt till dem och tittade halva natten på TV. Yes, tänkte jag. Så här kan det fortsätta flera dagar till. Men så kom nästa morgon. Jag sov djupt och fint och hörde inte djuren som ville ha mat. Ibland är jag ett får, och ibland är jag en herde. Ni ska veta att djuren jag pratade om, det var inte katter eller några kaniner, nej. Utan min yngre syster hade 3 får. Och de var hungriga. De fick inte mat som de var vana vid. Jag sov ju och trodde att det fanns tillräckligt med gräs i deras hage, men då gick de ju själva på tur. De bröt sig igenom staketet. För på andra sidan, då var ju gräset mycket grönare än i deras hage. Vi bodde nära en sjö, och till slut fastnade de ju i träsket. Och jag tror att ni kan tänka er vad det blev för oväsen när de inte tog sig ut. Jag vaknade, sprang ut i pyjamasen och försökte hitta dem innan de gick längre in. Och sen ville de ju inte följa med mig hem igen, vilket jobb det var. Få ut dem, usch, ett efter ett. Jag önskade ju mina småsyskon tillbaka 100 gånger om igen. Vad hade jag gett mig in på? Ibland är jag ju ett får.
Resten av familjens semester blev det ju inga sena kvällar eller sovmorna för mig. Ibland är jag ett får och ibland är jag en herde. Att vara en herde, det är en utmaning. Att vara en god herde, som dagens texter handlar om, det är nog en större utmaning. Ett större ansvar som man tror särskilt när man inte känner sina får så väl. Hade jag vetat att min systers får var vana vid speciella tidpunkter om dagen att få lite extra mat, eller hade jag kontrollerat staketet i god tid innan, hade inte allt detta hänt. Då hade vi inte fått utsätta oss för stressen eller oron i träsket. Det är viktigt för en herde att känna till sina får och omgivningen de lever i. Och det är också det som gör det så svårt att vara en god herde. Man kan aldrig slappna av, för man vet aldrig hur snabbt omgivningen förändras, hur fåren reagerar och om vargen lurar runt hörnet. Om man är herde så måste man göra så som Paulus skriver i episteltexten. Var en herde så som Gud vill, inte av vinningslystnad utan av hängivenhet. Uppträd inte som herrar över dem, utan var föredömen för jorden. Ribban ligger högt för alla herdar, kan man konstatera. Ibland kanske så högt att ingen vågar vara herde längre. I dagens evangelietext säger Jesus att han är den gode herden. Han ska se till att sina får aldrig ska gå under och att ingen ska kunna rycka dem ur hans hand. Herdeliknelsen är en ålderdomlig bild. Det finns ju inte så många riktiga herdar som vaktar sina får längre. Men det är trots allt en bild som tycks att gå ta till sig av människor även i nutiden. Jag tror att flera av oss har en särskild bild framför ögonen när vi tänker på Jesus som den gode herden. En man i vit mantel mitt i öknen med ett får bärandes på axlarna. Ibland går Jesus långa vägar för att hitta vilsegångna får. Det finns fler berättelser i Bibeln om Jesus som den gode herden. Han är den herden som lämnar de 99 fåren för att leta efter det ena som har gått vilse. Och lite innan dagens evangelietext börjar så säger Jesus dessa berömda ord: jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Som sagt, det är en stor uppgift som Jesus tar på sig. En uppgift som innebär att hans egna behov hamnar i bakgrunden. Han lever för sina får. Syftet med hans ledarskap är att fåren har det bra, inte han själva. Till slut dör han på korset för vår skull. För denna bild att Jesus är vår herde som beskyddar och leder oss genom livet, det betyder ju att vi är fåren. Det ger oss en stor trygghet när Jesus ser till att ingen av oss ska gå under. Det ger oss en riktning i livet. Vi kan följa honom och leva efter hans förebild. Det låter så enkelt och lätt. Vi förstår bilden med herden och fördelen med att ha en ledare. Men jag vet inte hur lätt vi människor har det att ta till oss det egentligen. Vem vill liknas med en liten anonym del av ett större flock? Var och en av oss vill ju bli älskad och sett för sin egen skull. Man vill inte vara en av många fler. Och det där med att följa hans förebild, det är ju också en klurig sak. I dagens evangelietext fastnade jag för ett ord som jag tycker återspeglar vår verklighet ganska mycket. Människor som omringar Jesus i templet uttalade ovisshet. De frågar Jesus: hur länge vill du hålla oss i ovisshet? Idag känns det som om vi skulle kunna ställa samma fråga till Jesus. Tiden vi lever i är insvept i en tung mantel av ovisshet. Hur blir det med klimatet? Hur blir det med världen? Hur blir det med oss människor?
Har vi ledare som vet vad de gör? Eller leder deras hunger efter makt oss alla in i fördärvet? Dessa världsliga ledare som leder stora stater, eller de som har ekonomisk makt, eller de i arbetslivet, de som fattar avgörande beslut. Hur ska de veta vad det betyder att leva och leda efter Jesu förebild? Samma fråga som människorna ställde till Jesus då kan man ställa idag också. Jag tror vi får titta i evangelietexten igen. Jesus går alltså omkring i templet, i Salomos pelarhall. Han går där som de gamla grekiska filosoferna. Salomo var ju känd för sin visdom. Han går där och bjuder in till samtal. Man får gå med en bit och filosofera med honom. Så tänker jag mig den situationen i alla fall. Han går där i det öppna. Alla kan se honom. Då omringade judarna honom och sa: hur länge ska du hålla oss i ovisshet? Om du är Messias, så säg det öppet. Judarna i detta fall är de skriftlärda i templet. De får stopp på hans väg. De omringade honom, stoppade honom och försökte pressa in honom i deras förväntningar. Kristus, Messias, Guds utvalde, den skulle ju vara på ett visst sätt. Så hur skulle han bevisa att det var just han? Ge oss bevis, kräver de. För det du gör, det passar inte in i våra föreställningar. Lite innan hade Jesus botat en blind man som han hade mött på vägen. Men det var få som tyckte att det var ett bevis på att Jesus var sänd av Gud. Jesus hade gjort det på sabbaten, på vilodagen. De religiösa ledarna tyckte inte alls om detta. Det är ju en no-go att göra sånt på vilodagen. Att Jesus verkligen öppnade den blindes ögon trodde de inte på. Det passade inte in i deras föreställningar om vem som skulle kunna vara Guds utvalde. Och så ville de att den före detta blinde själv skulle vända sig ifrån Jesus. Men mannen gav sig inte, och det hela det slutade med att de jagade bort honom och han sökte efter Jesus själv. Mannen hade aldrig sett Jesus utan bara hört hans röst. Ändå hittade han honom. Mitt i denna strid om Jesus nu verkligen var Messias eller inte, så börjar Jesus prata om fåren som hör och känner igen herdens röst. Så enkelt är det alltså. Så kan man få klarhet i ovissheten. Det är bara att känna igen hans röst. Och Jesus svarade: jag har sagt er det, men ni tror det inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig. Något annat behövs inte. Se på Jesu gärningar. Se på hans verk. Även om det du ser inte passar ihop med dina föreställningar och du inte kan ta det som ett bevis. Kanske för att du hade förväntat dig att Kristus skulle vara något mer eller något annat. Försök att ha ett öppet sinne. Lyssna djupt inom dig. Var inte blind för andra sanningar, för andra vägar att gå. Se möjligheter istället för begränsningar. Tänk om alla världens ledare skulle kunna tänka så. Jesus, det är en människa som talar och botar. En människa som lider och dör. Och som återuppstår från de döda. Och som förlåter. Det är det som vi ser. Vad säger Gud till oss när han låter Jesus öppna en blind mans ögon och kräver ingenting för det, utan ge mannen möjligheten till att gå vart han vill? Vad är det för vi hör djupt inne i våra hjärtan? Är det befrielse eller dålig ledarskap? Om det nu är Kristus som verkar på det sättet, så är Kristus inte en ledare som trycker ner och kräver att alla nu ska följa någon ny lag. Inte något nytt system som ska bevakas, utan då är Kristus någon som går omkring med oss i våra pilarhallar
och skapar oväntat befrielse för de som väljer att gå med. Och detta blir nya bilder om vem Kristus är. Inte en herde som håller fåren instängt i sin hage, utan en som sätter fåren fri och som själv ger sitt liv för att rädda vartenda får. Sen så är det upp till oss att lyssna på hans röst och följa honom. Eller så är vi kvar och tuggar lite längre på gräset där vi står. Helt okej, alla i vår egen takt. Ibland är jag ett får och ibland är jag en herde. Så är det ju för oss alla i våra sammanhang vi lever i. När vi är får så kan vi vara trygga i att oavsett vad som händer, oavsett vilka världsliga herdar vi möter, så har vi en herde som ser till att ingen av oss kan gå förlorat. Och när vi är herda för varandra i alla möjliga sammanhang, så får vi veta det att hängivenhet, så får vi vara det av hängivenhet, inte av tvång eller för vår egen skull, om vi vill verka för en hållbar framtid. Vi får ha Jesus som förebild. I kampen mot all ovisshet får vi hjälpas åt att lyssna på hans röst och se på hans gärningar, som har sin grund i förlåtelse, leder till nya möjligheter och till befrielse. Och Guds godhet och nåd ska följa oss varje dag i våra liv. Och Guds hus ska vara vårt hem så länge vi lever. Ibland är jag ett får och ibland är jag en herde. Tills vi följer hans röst till uppståndelsen och det eviga livet i Guds hand. Amen. Thank you.
Det var ju tur att jag hade näsduk med mig. Tack också Maria. Så fint. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlat av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Och så låt oss be vår kyrkans förbön. Gud, du som är vår herde, som inte vill att någonting ska fattas oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber till dig för vårt eget samhälle i Sverige och Karlstad stift. Led alla som beslutar om våra arbeten, vår miljö och våra skolor. Låt dem med stort ansvar i världspolitiken uppleva din trofasthet så att vi får trygga och vidsynta ledare. Led oss när vi står nära i svåra valsituationer och när vi tappat fotfästet i livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Visa din väg och din vilja för oss som vill följa dig på vägen mot framtiden och ljuset. Gör oss lyhörda för dig och för varandra. Låt alla röster, svaga som starka, få rum och respekt i församlingens mitt. Led alla som fattar beslut i kyrkan. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om klarhet och insikt i våra egna liv. Gud, sänd din nåd medvandrare till oss. Människor som kan hjälpa oss att få perspektiv på livet. Hjälp oss att lyssna efter din röst i vardagen så att vi hör dig, du som talar genom allt. Vi ber om en djupare förståelse av din vilja i vår gemenskap med andra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för August och Ville. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Stig Bernhard Anderberg i en ålder av 86 år och 24 dagar. Lars-Åke Andersson i en ålder av 85 år, 2 månader och 15 dagar. Och Per Henrik Magnusson i en ålder av 88 år, 9 månader och 27 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber också för den världsvida kyrkan, med de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Ber vi idag särskilt för Svenska kyrkan, Göteborgs stift och biskop Susanne Rappman. Och för den skotsepiskopal kyrkan i Glasgow och Galloway stift och biskop Kevin Pearson. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad var du som från vår födelse leder oss genom livet på vägen till din härlighet. I Jesu namn. Amen.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrått tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er.
Kom, nu är allt till rätt. Som visar vägen, inget ska jag sakna. Gröna ängar, blåa sjöar, ger du mig till liv. Är jag törstig finns det vatten, vatten flödar fram. Evighetens dag.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Livets Gud, vi lovar dig med hela din kyrka för din sons uppståndelse från de döda. Tack för påskens glädje och för att du i den heliga nattvarden ger oss del av det liv som aldrig dör. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.